Varsågod. Det här är min jullåt, Baba Gunsch. Är den tiden på året och jag tar en dusch? Baba Gunsch. Om maten på bordet säger jag inte usch. Jag säger Baba Gunsch. När den kommer genom skorstenen så får jag en rusch. Jag säger Baba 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 Gunsch. I år skiter vi i Kalle och Biff och Push. Säger ba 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 ja nu. En, två, tre och ba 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 ba. Är det godaste jag vet för den är krämig och inte särskilt fet. Jag säger ba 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 ba. Är det godaste jag vet för den är krämig och inte särskilt fet. Ba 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 ba. Vad betyder det? Betyder det ba ba på arabiska? Samma nu.